Det är nummer 20, det är Perima Wittman från Piteå som gjorde den här tidsdagen. Och då för er som kanske inte tycker allt detta så innebär att göra mer till. Då är han borta ur den här tiden på en hemma plattan. Och göra någonting annat med de andra kör. Och det gick han lite hårt till. Och det tid har fått stopp. Det är Janne Andersson som står parkerad uppe i uppgången. Det är den där borta. Men Mats Andersson har kommit upp med allt det här. Och det är Janne Andersson också idag. Här kommer Mats Andersson ifrån Kalix. I övrigt är det oförändrat, även under detta varv. Sätt på en gång i den här matchen. Men det reder som ut sig. Det ska vara en folka. Det måste vara Morgan Strandberg som kommer ut som tvåa. Ur det mindre karambolar som uppstod i nedgången till ravinen. Och vi har en 145 faktiskt i täten. Det måste vara Niklas Riper då. Ifrån Piteå som leder. Amazon Kombi. Ska vi se här. Ja, det är det alldeles rätt. Det är Niklas Risberg i ledningen. Det är Morgan Strandberg på andra plats. På tredje platsen har vi ändå. Jo, vi har Roger Åström. Niklas Risberg alltså. Morgan Strandberg. Roger Åström, där har ni de tre bästa. Sen är det lite stök i bakre delarna av fältet. Det växlar lite grann där. Men vi har dem i PT-svängen. Och de är ganska väl samlade. Och fortfarande är det en del omkörningar i de bakre delarna. Det handlar om placering 5-6. Sista varvet ut här för ledande Niklas Riksberg. Morgan Strandberg, Roger Åström, fjärde platsen, Christer Ekeholm. Kalla är ute på sin sista varv.
kommer de upp för asfalten mot Petersängen. Där kommer de. Väl samlade, men det är oförändrat mellan de fyra. Niklas Isberg, Morgan Stramme, Roger Åström, Christer Ekevad. Där har ni de fyra i täten. Och vi ska strax ha målgång. Sista svängen mot mål då. Där kommer Roger Åström med en vild attack. Men han klarar inte av Morgan Stramme. Så han slutar trea. Poängberäkningen är som tidigare. Det tionde hitet för herrar av 14. Vi återstår alltså fem hit innan vi ska ta en 5 minuters paus. Vi ska ta ner en 5 mellan de här två första omgångarna. Och där har vi med startnummer 65 Kurt Sandin, Boden, 66 Bengt Åström, Kalix, startnummer 67 Ted Lundman, Boden, startnummer 68 Mats Högnelis, Mekodundret och startnummer 69 Rune Olofsson, Älvsbyn. Där har ni de som finns på plattan nu då. Filsen är uppe. Det här är oroligt. Och han får också mycket riktigt en tjuvstart på sig. Det är Ted Lundman, Boden. Backen har gått. Det är Ted Lundman. Bengt Åström. Bengt Åström är ett varv avverkat. Ja, vi har Skåna på andra plats. Det är Mats Högnelis. Därefter passerade Ted Lundman på tredje plats. Jag blir med på fjärde. Det är Kurt Sandin. Och så har vi också Rune Olofsson som är på en femte plats. Svängen är oförändrat, inga omkörningar än. Alla håller sina positioner. Sista varvet ut är Bengt Åström. För Mats Högnelin, Ted Lundman, Kurt Sandin och Rune Olofsson. Bengt Åström åker mot säkra 6 poäng i täten. Och även under det här varvet har det varit en lugn resa för samtliga 5 oförändrade positioner när de nu går in under målflaggan. Och medan Bengt går i målvarv kan vi då titta på nästa hit. Där har vi startnummer 70 Birger Olsson, BK-dundret, 145. Startnummer 71 Jörgen Norgren, Boden, också han en 145 enligt papperna. Men inte i verkligheten.
Nu ska vi se här. Jörgen Norgren åker ju 142. På startkåren. Birger Olsson har startkåren 2. Sen har vi också med Lasse Lund, Robert Grönsson, Tor Olofsson och starten går där. Ja, Birger Olsson i 145 då. Kommer iväg för. Oj, oj, oj. Den håller nästa på att gå in i balken. Men reder upp det. Trångt värre ner i ravinen. Men alla bilar är igång. Bort ner till svängen. Så fick alltså Birger Olsson från BK-dundret en jättefin start. Han håller den och håller på att dryga ut sitt avstånd till de övriga. Ett varv avverkat. Jörgen Norgren är tvåan. Trea Lasse Lund från Borgarv. Fyra Tor Olofsson kvar. Och femma Robert Grönström hit jobbet start nummer 49. Peter svänger då. Sista varvet ur så för ledande Birger Olsson. Fortfarande tvåa, Jörgen Olsson bordet. Och så blir det lite kallare och bra sen på morgonen, men det reder ut sig och det blir inga förändringar i positioner heller. Utan alla håller sina platser. Och det ska bli målgång så småningom här. Birger Olsson tar 6 poäng i den här första körningen. Birger Olsson kommer att ta 5. Så har det spurrat in sig för en bil. Där går Jörgen Olsson i mål. Lasse Lund får 4. 3 poäng kommer Robert Grönsson att få och 5 poäng kommer Tor Olofsson att få. Då ska vi se. Det är 22 hitet i första omgången. Står på plattan. Det har med starten 80 Thomas Manberg från Boden i 142. Starten 81 Kenneth Hamberg, Piteå i en Amazon. Starten 82 Anders Trist, Jokkmokk, en eskort. Starten 83 Per Olofsson, Piteå i en Volvo. Starten 84 Pinne Stenström, Kalix i 142. Upp mot första bergen. Vem är snabbast i väg där? Ja, det är lite språkskrivningar i vanlig ordning, men det rinner ut sig. Alla är igång efter att ha varit nere i ravinen. Och vi får nog avvakta till de har tillbaka innan vi kan säga hur det där gick. Jag påminner att det är bara 5 minuters paus. 5 minuters paus säger man från tävlingsledningen i mellan de här två första omgångarna. Vi åker alltså direkt och posteringar och allt är kvar. Och förarna gör sig klara att köra andra omgången. Då ska vi se här. I ledningen där har vi Thomas Manberg från Boden. På andra plats ska det vara 82 Anders Pris. Tredje platsen Peter Stenström. Fjärdeplatsen Per Olofsson och femteplatsen har vi Kenneth Hamberg. Som sagt, 5 minuter paus blir det bara mellan de här två omgångarna. Vi ska igång med andra omgången i stort direkt.
Det säger jag till juniorerna, så att ni som ska ut i nummer ett här i andra omgången gör er klar. 5 minuters paus bara. Ja, här rullar det på vidare, oförändrat. Det är fortfarande Thomas Malmberg alltså i ledningen. Fortfarande tvåa, Petrus, trea, Per Olofsson. Och fyra nu, Peter Petra. Peter Petra, vad du sa. Och fyra, fyra. Till Anders Friis. Sen kommer plötsligt Peter Sehström här. Då är det borta en bil någonstans. Han får 4 poäng. Kenneth Hamberg som är på väg in under mål kommer att få 3 poäng. Och tar vi borta. Ja, 2 in kvar i den här första omgången. Och som sagt, det blir bara 5 minuters paus igen mellan omgångarna. Nästa hit där har vi med startnummer 85, Roger Karlsson, Kalix 142. Startnummer 86, Håkan Lindvall, Kalix 142. Startnummer 87, Per Grav, Jokkmokk, en PV. Startnummer 88, Jonas Helin, Jokkmokk, 142. Och startnummer 89, Dirk Eskelin, som Kalix 240 står det, men stämmer det? Ja, det kan det göra faktiskt. Det är en 240 på startlinjen. Men det reder ut sig och de är igång, så vi har Per Gran i ledningen. Och jag undrar om inte det är Jyrki Eskelinen i 240 som ligger tvåa. Och sen var det lite karambolat mellan de övriga. Ja, Jyrki Eskelinen är trea när de kommer ur ravinen där. Det är Jokkmokk i ledningen. Genom Per Grav. Jonas Helin också har jobb på tvåan. Men han driver väldigt långt och så kommer Jyrki Eskelinen. Man kommer inte så långt att prata med Jyrki. Ja, de håller ner. Kommer då hela gänget, det är fortfarande oförändrat. De har inte bytt positioner nå under detta varv, utan det är fortfarande 2 Jokkmokk-grabbar i täten genom Per Gran, Jonas Helin. Sen har vi då Kalix, Jyrki Eskelinen. Vi har Rolf Karlsson. Oj, Jyrki Eskelinen är ute och cyklar lite grann i målkurvan. Men det reder ut sig. Ja, det är också startkurvan menar jag.
Metersvängen då för sista gången. Vi ska ha målgång strax. Och fortfarande är det Troj också som skrabbar i ledningen. Per Grahn, Jonas Elin. Jyrki Eskelinen. Roger Karlsson. Oj, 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 Jyrki Eskelinen håller nästan på att trula bort. Sin tredje plats, men reder ut den. Och då fick också in Håkan Lindman. Och vi har ett tid kvar i den andra omgången, men vi ska som sagt igång med den C4. Ja. Som sagt, det sista hitet i första omgången, men vi ska ju igång med den andra cirka 5 minuter mellan de här. Så juniorerna som ska ut i den andra ska göra sig klar och rulla upp på platsen. 30 sekunder silsen. Ja, det är godkänt start. Första av i väg. Lasse Nilsson. Och så fick vi en V4 då på andra plats. Det kan vara Torgny Rimfors eller Patrik, en av de två. Bodensarna här. Mot Petersvängen då. Ja, där kom Torgny Rimfors sin attack, titta. Han tog sig förbi där. Och där kommer en V4 på ytten också och försöker ta sig förbi. De andra, så ser jag, är det Torgny som är i ledningen? Eller vem är det? Uppe Sinström, det är en korkskrapp. Uppe Sinström är i ledningen och här går det hårt till. Patrik Lindfors är trea. Och sen är det Torgny Lindfors som är illa ute här. Och där åker de in i lavinen. Ja, han lämnar Amazonen kvar i lavinen, eller i balken. Och klarar sig undan med blotta förskräckelsen där. Det är alltså uppe Sikström Kalix i en V4, Nalgur Sådom i ledningen. Vi har Lasse Nilsson på en andra plats. Vi har Patrik Nilsson på en tredje och vi har Torgny Lindfors på en fjärde plats. Vi får alltså in Uppe Sikström, Karin 4, starten 81, Kenneth Hammer, Piteå 3, starten 26, Bengt Asterfeldt, Överkarlis 3, starten 3, Sven-Erik Rosengren, Piteå 3, och starten 27, Peter Hjärtsberg, Elfie, 6 poäng. Sönder hade problem med hjulen, gick i kors faktiskt. Jaha, Peter Hjärtberg, vad kan du göra? Oj, vilken kanonstart av Peter Hjärtberg. Vi ser, Tommy Larsson kommer väl iväg som tvåa eller trea. Tvåa kommer han iväg. Då har vi Peter Hjärtberg, Tommy Larsson. Etta respektive tvåa. Och Tommy Larsson har 4+5, 9 poäng för tillfället. Och Peter Hjärtberg åker för full pop, 6+6. Men det kommer ju inte att spela ingen roll hur många poäng man har. Det är viktigt att man har poäng så jag får åka semifinal.
35 stycken ska få göra detta. Och det är först då som allvaret börjar egentligen med vilken final jag ska åka. För där är det ju så att ettan går till A-final, tvåan B-final, trean C-final. Det är ju bara de tre placeringarna som betyder något i den körningen. På tredje plats, där hittar vi Bengt Asterfeldt 3 plus 4, 7 poäng. Därefter är det Rosengren 3 plus 3, 6. Och så har vi med Roger Åsen 4 plus 2, 6 poäng. Där ut på sista varvet också har Tommy Larsson blivit omkörd. Tommy Larsson åker med 4 plus 4, 8. Det är kanske med 3 plus 5, 8 han också. Ja, de börjar samla ihop det här kring 7, 8 poäng många. Sista varvet alltså för detta. Sista svängarna för Peter Hjärtsberg, Bengt Asterfeldt, Tommy Larsson. Och vi har målgång. Full poäng alltså för Peter Hjärtsberg som är i semifinal. Och det tror jag vågar säga att de är två också här. Oj, oj, oj. Upp på första regeln.
kommer det att bli en viss utgallring, ser jag. Vi har Per-Inge Nilsson i alla fall på en andra plats, Uffe Stenvall på tredje, Thomas Mannberg på en fjärde. Vi har på femte Lasse Nilsson. Och med Madri Ronny Ömer på en sjätte, det är då Mats Andersson från Kalix som leder. Upp mot Petersängen då. Här ramlade bort mycket poäng, för här åker en koppel full poängare som nu tappar mark. Andersson 5% 12. Här kommer Per-Inge Nilsson 5% 10. Uffe Stenvall. Och åker han för. Och 5-4 9. Thomas Mannberg 5-9. Lasse Nilsson 4+6, 5, 4, 3. Plus 2. 4 plus 2, 6. Och Ronny Öberg 6. Plus 1, 7 poäng. Oj, oj, oj. Försöker mot Uffe Stenvall, men än så länge har det inte lyckats. Och här har vi målgång då för Mats Andersson, för Per-Inge Nilsson, för Uffe Stenvall, för Thomas Mannberg, för Lasse Nilsson och för Ronny Öberg. Sex bästa svängklockan slår på en klockan av herrarna. I alla fall nästa hit där har vi startat oss till Lasse Lund. Borgärv med 4 poäng, startar med 75, Tor Olofsson, Karling 2 poäng. Startar med 29, Staffan Selberg, Piteå 5. Startar med 46, Kristian Sikten, Piteå 4 poäng. Startar med 44, 84, Peter Sjöström, Karling 4. Startar med 66, Bengt Åström, Karling 6 poäng. Nej, det vet han väl inte. Då måste du räkna ut det. Då måste du köra färdigt det här och sen kan du räkna ut vilka som kommer att vända. Alltså, då följde han med och började göra gummer och sen tar han 6 framåt. Det var ända 6, så det var säkert långt. Men då har jag inte trodde att jag skulle vara med. Alltså, det gör att ligga på det lite. Det var ju då den gången det Tommy kom. Han kom tre. Det är inte så dåligt, starten går där. Så kan vi upp på första början då. Och så blir det jättedropp. Staffan Selberg tar illa där när han slår i balken. Men är igång. Men jag tror inte livet fått något bra med balkstyrningen. Och han väljer att bryta. Staffan Selberg är borta. Staffan hade ju 5 poäng. Och kan få 2-4 säger han, kan få 5-6 poäng kan han hamna på. Så har vi Dominikanen, vi ska se vem som leder. Det måste vara Lasse Lund från Morjärv. 4 plus 6 är 10. Sen har vi Peter Fesson, 4 plus 5 är 9. På tredje platsen har vi Bengt Åström, 6 plus 4 är 10. Därefter passerar Niklas Lindström för att ta sina första poäng. Och så har vi också Tord Olofsson som hade 2 från början. Ja, Staffan Selberg, där står det om semifinalkörning. Du
Easy Carmen då, före mål är man och man har startat ett varv kvar och det är fortfarande oförändrat där de här tre kommer snittande. Förändrat alltså. Det har bildats som en trio där framme. Anförda av Lasse Lund. Så har vi alltså med Bengt Åse på tredje plats och vi har Peter Sjöström på en andra plats. Peter stänger för sista gången då under det här riset. Oj, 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 tvärstopp för Lasse Lund. Oj, vad han visste. Oh, herregud, 4 plus 4 gör 8. Det räcker nog ändå i och för sig. Men här får vi in Peter Sjöström, 4 plus 6, 10. Bengt Åse, 6 plus 5, 11. Lasse Lund, 4 plus 4, 8. Och Tor Olofsson, 2 plus 3, ger 5. Ja, det är möjligt att det inte... Ja, 8 bör man gå in. Alltså. Det sista hindret, innan vi tar en lite längre paus, som man sagt. Innan semifinalerna ska vi ha starten 82, Anders Kristjobb på 5 poäng, 41 Mats Andersson. 30 sekunder skjuter upp, det här handlar alltså om att vinna eller försvinna kan man säga. Och där då starten, oj det kommer att bli trångt. Det blir trångt, oj oj oj. Här är det inte riktigt klara linjer på en del bilar, vi har en, ja vi har då. En som har dragit ifrån i den där 145-man. Det måste vara Birger Olsson från BK Dundret som är i A-final genom segern eller ledningen här. Och det är ju tre varv man åker även i semifinal. Vi har Anders Kriske från Jokkmokk i en B-final för tillfället. Och är det den här 240, det är Jyrki Eskelinen i C-final. Och Thomas Lundberg är strax utanför C-final. Här det kommer han! Thomas Lundberg är i C-final. Men vi har Birger Olsson i A-final, vi har Anders Kriske i B-final. Och vi har Thomas Lundberg i C-final. Och nummer ett har Jyrki Eskelinen med bilen. Han får släppa ytterligare en förare ifrån sig. Det är Lasse Lund från Morjön som har gått upp på fjärde plats och är precis strax utanför C-final. Han måste alltså i fast Thomas Lundberg och han måste om Thomas Lundberg för att vara i C-final. Risken stannar, Thomas Lundberg är i B-final och där kommer Lasse Lundberg i C-final. Risken får stå på sin eskort och är ute också han precis som Jyrki Eskelinen. Och vi har ett varv kvar för ledande Birger Olsson som alltså är i A-final. Thomas Lundberg i B-final. Om nu styrningen håller, det verkar jäkligt viktigt för honom. Men han är i A-trappan. Lasse Lund till C-finalta och det gör att Jassar Pettersson. Och det här blir en riktigt, riktigt rolig körning. Och har varit en rolig körning där det har växlat i signalerna under de här varven. Jyrki Eskelinen, han har stora problem, han glider bara runt här och vi ska ha målgång. Och vi sätter en dag som i A-final för Birger Olsson. Hoppsan, här kommer en regnstur som kan ställa till det. Och då har någon varit här och stulit min penna också under den här pausen. Så här går det inte att skriva någonting alls. Här har vi alltså A-final för Birger Olsson. Vi har... C-final för Thomas Lundberg och vi har C-final för Anna Pettersson. Det är det handlar om. Här kommer det faktiskt en liten växtur. Kolla nu. Skjuter upp. Oj vad oroligt det var där. Jens Sundström bland annat. Det var också Bengt Åström bredvid honom. Och det var också Sture Andersson och vem får flaggan. Jaha, det ser ut att bli Jens Sundström som får tjuvstadsflaggan. Han får alltså en aning för det där.
30 sekunder skylten än en gång upp. Starten går. Där går starten. Oj vad jämnt start. Det är så jämnt att få en kanonstart. Peter Hjärtberg upp i ledningen efter en kanonstart. Ska vi se om han kan hålla sig på fötter hela vägen nu under tre varv. Han är alltså i A-final i det här läget. Och vilka som var i B respektive C, alltså 2-3 med Kanterik i färd och kör på Peter Svängen. Det ser ut att vara Mats Andersson i B-final med sin 142. Ska det vara Sture Andersson då som ligger trea. Där Sture Andersson är uppe på en andra plats i B-final. Och vi har Mats Andersson i C-final just nu. Och utanför har vi både Bengt Åström och Jens Kundström. Peter Hjärtberg i betryggande ledning är alltså i A-final. Vi har Sture Andersson i B-final och vi har Mats Andersson i C-final för tillfället. Bengt Åström, Jens Kundström utanför finalkörning idag. Om de inte gör någonting åt sin körning resten av det varv som återstår. Peter Svängen har man passerat. Snart ett varv kvar. Peter Hjärtberg kommer upp här på bågakan. Har ett varv kvar. Där kommer Sture Andersson. Och där kommer Mats Andersson. Ja, det ser ut som Sture Andersson har fått lite häng på Peter Hjärtberg. Jag har inte lite. Han har fått mycket häng på honom. Och där du alldeles i haserna på Peter Hjärtberg. Peter Hjärtberg verkar ha problem. Det har däremot inte Sture Andersson med sin Amazon. Ska vi se, sista svängarna då. Nu är de i ravinen, det kommer ut Peter Hjärtberg. Kommer han först, men är det Sture Andersson? Ja, Sture Andersson kommer strax bakom. Sture Andersson är i A-final, Peter Hjärtberg är i B-final. Peter Hjärtberg har problem med bilen, för det kommer också Mats Andersson. Sista svängarna av Peter Svängen, då kommer Peter Hjärtberg. Han kommer inte förbi Sture Andersson. Sture Andersson ska åka A-final. Och Peter Hjärtberg strax bakom honom. Här kommer de sista kurvorna. Peter Hjärtberg håller nästan på volta. Och det blir Sture Andersson i A-final. Peter Hjärtberg i C-final. Här kommer Bengt Åström. Bengt Åström är i C-final. Och då händer det mycket även i denna semifinal. Där vi alltså får Peter Hjärtberg i B-final. Vi får Sture Andersson i A-final. Och plötsligt kom också Bengt Åström tillbaka och tog en C-finalplats. Startnummer 90 och precis av Kalix. Startnummer 21 Per Inge Nilsson över Kalix. Och startnummer 80 Thomas Mannberg. Boden och David Kulstad. Sekunderskylten, där går starten. Oj, vilken kanonstart som Per Inge Nilsson gör. Thomas Mannberg hänger på. Nej, Thomas Mannberg är borta. Oj, oj, oj. Där brände han sina fläkt. Efter en ordentlig rundpall. Då ska vi se, vi hade alltså Per Inge Nilsson i ledningen. Vi ser uppe Stenvall är trea. Han är alltså i C-final och bryter. Gör en förare. Det måste vara en Saab-åkare uppe i Tidström. Peter Svängen då. Per Inge Nilsson. Per Inge Nilsson. Vem är tvåa? Ja, det är Joakim Wikström ifrån Boden i B-final. Varning på nummer 15 på Joakim Wikström. Stenvall på C-finalplats. Tommy Larsson strax utanför. Han ligger fyra. Jag
så är Thomas Malmberg femma strax bakom. Jaha. Det är lite grann av mitt favoritfall här idag. Petersvängen klarar alla och det är oförändrat. Det är alltså Per-Ugge Nilsson i A-final i nuläget. Det är Joakim Wikström i B, det är C-final och för Stenvall. Tommy Larsson strax utanför och det är också Thomas Malmberg. Sista chansen att göra någonting, ska alltså ske någonting, ska det ske nu. Om man ligger på. Både Tommy Larsson och Thomas Malmberg har hunnit i fatt och Per Stenvall. Ska de göra något så ska det ske de sista svängarna här, annars är det färdigt. Thomas Malmberg har gått förbi Tommy Larsson. Jagar du upp Per Stenvall för sista chansen. Tommy Larsson surrar i uppgången ur ravinen. Och Thomas Malmberg har sista chansen att göra någonting. Där han påhugger lite grann på Per Stenvall. Men lyckas inte. Och vi har Per-Inge Nilsson på väg mot en A-final. Vi har Joakim Wikström mot en B-final och vi har Östen Stenvall mot en C-final. Och det blir den ordningen. Thomas Malmberg hamnar utanför finalkörning idag. Och det tror jag inte riktigt enligt hans egen kalkyl. Per-Inge Nilsson alltså A-final, Joakim Wikström B-final och Östen Stenvall C-final. Sunna Röppe, häng med här. Det handlar om att det var en kulstart. Till och med en rejäl tjuvstart. Snart har vi ställt upp som lopp och vi ska komma igång med den här första finalen för dagen. Det handlar om herrarnas C-final. Där går starten. Upp på första böjen. Vem är snabbast? Har vi kallt att gå av? Oj, vad långt utan gång. Det är Niklas Lindberg. Med Amazon kombi. Och en bil är ju parkerad i Bengt Åström. Han sitter i balken här framme. Bengt Åström har rammat balken. Och kliver ur där efter att ha tittat i första böjen. Niklas Lindberg, sen är det Tommy Skarsberg på andra plats, Uffe Stenvall på tredje. Det är Saab-åkaren Rasta Tettersson. Och sen har vi också Christer Johansson på en femte plats. Fem varv. Janne Rinsberg från Piteå i en folkatyp
Trean på spår 1. Vi har med starten med Svante Inge Nilsson i den där svarta bubblan på spår 3. Och slutligen har vi starten med Sofia Ingemar Johansson på spår 5. Och här går Svartel upp mot första berg då. Oj vad tråkar vi. Och kors med rösterna. Här är det fullt upp. Oj, oj, oj. Där går aldrig vägen. Och där voltar det. Och här är det tvärstopp i ravinen. Här är det tvärstopp i ravinen. Men de kommer förbi de övriga. Men bland annat då, vem råkade illa ut? Jo, Janne Risberg som Piteå, som gick runt. Och så står det ytterligare en bil där, 142, och nu rusar man fram mot den bilen som voltade. Ja, i övrigt är de med. Det är ju den här Birger Olsson från BK Dundre som leder herrarnas A-final. Där har man fått ut Janne Risberg. Och det ser ju helt okej ut, men någonting av bilen där nu inte vara kvar. Här kommer Birger Olsson från BK Dundre. Och två har gåare Sture Andersson med den här rappade bilen. Trea, Helge Nilsson och fyra, Thomas Eriksson. Och det är för tillfället de som åker. Ja, där kommer ytterligare en bil upp ur ravinen. Och det måste ju vara Ingemar Johansson. Därför att Janne Risberg som tog ledningen. Men sen hamnade i mycket, mycket dilemma där. Han ligger ju på sidan hans bil och den är ju helt borta ur handlingarna. Efter en kalasrullning ner i ravinen där det bara blev ett enda stort stambål. Och man såg rödlyserna från de som stormade på bakifrån. Fyra varv kvar. Ska det bli en BK Dundre-seger? Det skulle vara första gången sen 1981. Eller första gången någonsin som BK Dundre tog en herr. Det ser ut som att Birger Olsson har tänkt försöka genomföra det här. Eller ska Bona få en segrare genom Sture Andersson? Ja, det här är inte riktigt klart än. Sture Andersson ligger på. Upp mot första böjen så är det fortfarande Birger Olsson och det är Sture Andersson och det är mycket, mycket bäst mellan dem. Mycket bäst. Det är Per-Inge Nilsson tappar lite mark men då har de på andra sidan Thomas Eriksson strax bakom sig. Det är tre varv kvar. Tre varv kvar. Innan man kan andas ut ur älsken. Fortfarande Birger Olsson och BK Dundre i tävling. Sture Andersson har inte riktigt gett upp och kastat sin handduken än. Han ligger strax bakom. Kommer där. Ja, vad ska Sture Andersson? Han är borta då. Sture Andersson är däck. Han gjorde väl en desperat passning i ravinen. Och är stopp där nere. Han är borta. Då var det betydligt lugnare för Birger Olsson. Och då ser det faktiskt ut som att BK Dundre ska kunna få en riktig historisk seger här. I herrarnas A-final. Vi har Per-Inge Nilsson från Överkalix på andra plats. När kasten av Överkalix i A-final här i Folkrej senast. Jag vet inte om de har haft den. Per-Inge Nilsson ser ut att ta en andra plats. Om inte nu Thomas Eriksson från Pita tänkt göra någonting under de här varven. Men Sture Andersson, han har stegnat ut i det blå nere i ravinen. Han står borta med bilen och kan inte längre utgöra något hot. Det är möjligt att han gjorde en dramatisk satsning där nere och att det gick med för honom. Ja, så börjar det låta illa. Ett varv kvar, kan det hålla den här bilen? Titta! Birger Olsson bil börjar låta värre. Ska den hålla ett varv till? Ja, det är inte säkert. Titta vad den börjar ryka. Den är så trött som motorn håller på att ge upp på den. Och nu är det krypfart där för honom och det är bara röd. Så är det tvärstopp där uppe då. Då är det Per-Inge Nilsson som står med sin folkvagn. Och nu är det bara Thomas Eriksson från Piteå
som jagar en mycket trött Ingemar Olsson i sista. Här går det åt handen för Gällivare. Hur han än gör, hur kan han dö? Nej, det går inte. Det blir Piteå-seger i Älvsbyn. Oj, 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 Thomas Eriksson tar det nu. Åh, vilken dramatisk avslutning på dag i herrarnas A-final. Där Thomas Eriksson helt oväntat vinner herrarnas A-final efter att alla favoriters bilar har helt gett upp. 100 meter från mål, där var det tvärtom för BK Dundret.